Ja men hej allihop och hjärtligt välkommen till dagens webbinarium där vi ska titta på de senaste nyheterna i Business Central 2026 Wave 1. Ja, det här är 10:e gången jag håller det här webbinariet under de senaste 5 åren. Och det är alltid lika kul att titta på all nyhet som kommer i Business Central. Och det är ju inte bara Microsoft som släpper ny funktionalitet utan det är ju också olika partners med olika lösningar som jag har koll på. Och Microsoft har sett att visa upp ny funktionalitet på YouTube är viktigt och sedan 3 releaser så har de också en YouTube-kanal där de på djupet går in och visar all ny funktionalitet som finns i den senaste releasen av Business Central. Men jag kommer visa de funktioner jag tycker är viktigt och berätta lite grann vad jag tycker ni ska tänka på när ni tittar på ny funktionalitet i den här releasen då. Ja, Microsoft investerar ju stort i att vidareutveckla Business Centrals affärsapplikation och de här nyheterna kommer ju utifrån de önskemål som ni och vi har och de trender och behov som finns på marknaden. Och ni som inte känner mig så heter jag Per Berg och jobbar som produktansvarig här hos Cosmo Consult och jag jobbar nu med det här affärssystemet sedan 1997. Det vill säga från den första releasen av Navision kom på svenska marknaden och jag har jobbat som produktansvarig i stort sett halva den här tiden. Och ett verktyg är ju inte bättre än den kunskap man har runt att använda det. Och affärssystemet är ju ett verktyg som ska stötta er verksamhet i er operativa vardag. Så låt oss då och börja titta på vad som är nytt i den här versionen. Ja, jag har plockat ut 10 stycken höjdpunkter eller 10 stycken funktioner som jag tycker är viktigt. Och det första jag tänkte vi ska titta på är den nya Quality Management-modulen som Microsoft har släppt. Det är ju inte första modulen som Microsoft har köpt in den från en partner. Man gjorde det med den här subscription billing, de här nya Power BI-rapporterna och likaså den här nya kvalitetsmodulen. Och ni som har våra branschstötar vet ju att vi på Cosmo Consult har ju haft jättelänge en egen Quality Management-modul som är lite mer komplex och lite mer funktionsrik. Men den här har de grundläggande funktionerna som man kan behöva i en kvalitetsmodul. Låt oss då börja och titta på den. Ja, en kvalitetsmodul, ett exempel när man lägger en inköpsorder och när man frisläpper den här inköpsordern så skapas en kvalitetsgranskning av det gods man tar emot. Och i det här fallet så har jag 3 stycken olika parametrar som jag vill kolla på. Det är då att det är godset okej, att den har rätt temperatur och att jag ska skriva en kommentar från lagret också när vi tar emot det här godset. Och här finns det naturligtvis parametrar som ställer in om det här är godkänt eller inte. Så när jag till exempel matar in olika värden på temperaturen så ser jag om det är godkänt eller inte och vi ser också vilka villkor som gäller för att det här ska vara godkänt då. Och sen finns det naturligtvis processer om det inte blir godkänt där vi kan till exempel sätta artiklar som har artikelspårning eller batchspårning i karantän. Det finns också möjlighet att flytta dem till ett annat lagerställe eller skapa returorder till leverantörer och så vidare. Men vi godkänner det här och den här inleveransen gick bra. Så hur sätter man upp det här då i Business Central? Ja, först och främst så kan vi definiera olika resultat av den här kvalitetsgranskningen. Och det är någonting vi definierar själv. Här har jag satt upp 3 olika exempel. Och det vi kan göra beroende på om det blir godkänt eller inte godkänt är att vi kan tillåta eller spärra olika funktioner i affärssystemet. Allt ifrån att vi får ta emot det till att vi får bokföra det till att vi kan plocka det i lager eller i produktion eller montering.
Och det är ju så att de här kvalitetsdokumenten kan vi då använda hela varuflödet från vi tar emot godset till vi har levererat till kunden. Och de här parametrarna som jag angav i det här kvalitetsprotokollet då kan vara lite olika typer. De definierar man också själv. I det här fallet så såg ni att vi tog temperatur i heltal, men man kan ha det i decimaler och det finns flera olika typer av värden man kan ange på de här parametrarna. Ett exempel var det här med förpackningen. Där har vi den enklaste varianten när man bara säger ja eller nej. Det vill säga, var godset okej eller var det något problem med det? Man har också möjlighet att till exempel ange flera olika parametrar. Här kanske vi inspekterar något material om det finns skiftningar i färg, lukt eller skräp i det. Och bockar vi i det så kommer vi inte få det godkänt om det finns en avvikelse. Vi kan ju också göra uppslag mot andra register i Business Central. I det här fallet så gör jag ett uppslag mot ett land och det kan ju vara så att vi måste ange ursprungsland och vi kan då sätta villkor, vilka länder vi kan välja mellan. Och på det här sättet så kan vi nyttja de register som redan finns i Business Central. Så på det här sättet så definierar vi de här olika kvalitetsmåtten som vi vill mäta. Och sen så skapar vi då en mall med de tester som ska göras. I det här fallet så hade jag min inleveransmall där vi hade de här 3 olika parametrarna vi skulle testa av. Men ni kan ju naturligtvis skapa så många mallar ni vill. Och här kan vi då sätta in olika regler för genereringen av de här kvalitetsgranskningen då. Och det kan ju också vara inte bara för inköp från leverantör utan också vara returer ifrån en kund som man vill att det här ska då testas emot. Och det finns ju ett antal olika register vi kan skapa det från. Inköp, försäljning, distributionslager, överföringar, produktion eller montering. Och här kan vi då också ange om de här ska skapas med automatik eller manuellt och så vidare. Och vi kan också sätta olika triggrar för inköps- och försäljningsdokument när vi vill att den här kvalitetsgranskningen ska göras då. Så att här styr vi. Här kan vi också sätta olika villkorsfilter. Så beroende på vår källtabell så kan vi filtrera på de fält som finns där. Vi kan också sätta filter på vissa typer av artiklar eller artikelattribut så att vi kan ha olika tester beroende på vad det är för typ av artikel. Här har vi också möjlighet i våra mallar att sätta hur ofta vi vill det här ska testas. Om det är till exempel i det här fallet var 10% ska vi testa av ankommande gods då. Så det här är ett enkelt sätt att sätta upp de här kvalitetskontrollerna. Och vi kan som sagt skapa flera flöden efteråt. Vi har sedan våra rollcenter där vi ser, men i normala fall så är det en naturlig del i inleveransen eller produktionsrapporteringen. Skulle ni inte hitta kvalitetsmodulen, det vill säga att ni har uppgraderat befintligt BC, då får ni gå in på Marketplace och här kan ni då söka efter kvalitetsappar och som ni ser så finns det en rad kvalitetsappar från olika partners. Här ser vi bland annat den vi har från Cosmo Consult. Och vill man hitta den från Microsoft så filtrerar man helt enkelt på utgivaren Microsoft och där har ni den och kan sedan installera den. Och här rekommenderar jag naturligtvis att testa det här i er testmiljö först då. Fördelen med den här är ju att den ingår numera i Business Central så ni får den ju gratis. Men det finns olika typer av funktioner och krav så ta gärna hjälp av oss så förklarar vi fördelen med om vi har Cosmos kvalitetsmodul eller om ni ska titta på Microsofts kvalitetsmodul. Men det är en bra komma igång version. Så vad kvalitetsmodulen gör är ju att vi automatiskt skapar inspektioner då ifrån inleveranser, produktion, montering och lagertransaktioner.
Och de här kan man då skapa manuellt, det vill säga någon ad hoc eller när det händer någonting i systemet. Vi kan också schemalägga de här inspektionerna och vi använder de här mallarna som jag visade för att välja vilka parametrar ska vi testa i systemet då. Och som jag nämnde så kan vi också blockera då partin om man använder då artikelspårning med serienummer eller batch eller det vi kallar för Collin då. Och det finns då nya arbetsflöden som vi kan använda i Business Central som vi triggar då från de här kvalitetstesterna. Och får man en avvikelse, ja då finns det lite olika sätt. Man kan flytta det här till ett karantänslager, man kan göra en kassaktion via en artikeljournal, vi kan förflytta de här till en annan plats eller skapa en retur och skicka tillbaka det till leverantören eller kanske begära en kreditering då. Och det här är fullt stöd oavsett vilken lagernivå ni använder i Business Central. Så kika gärna mer på den om ni har krav på kvalitetskontroll inne i Business Central. En annan nyhet som faktiskt inte står i releasen av Business Central 2026 Wave 1 här är att Business Central i Sverige körs numera på svenska datacenter. Så att i det här fallet så är det då datacenter som Microsoft har byggt i Gävle och Sandviken och också i Staffanstorp. Man har ju alltid 2 speglade datacenter för redundans och säkerhet då. Så Microsoft moln, det är ju faktiskt deras datacenter och så här ser anläggningen ut i Gävle. Som ni ser är det en ganska stor anläggning. Här kör man alla AI-tjänster för Europa med redundans i Schweiz. Här kör vi numera då Business Central och era Microsoft 365 och alla Azure-tjänster. Och ni ser att det är ju inte bara ett elektroniskt skydd med autentisering utan man har ju också ett fysiskt skalskydd runt hela den här anläggningen för att säkerställa att man inte har yttre påverkan eller sådana saker. Så Microsoft är ju då en av de mest stabila och säkra leverantörerna och där er data ligger krypterad så att er data är bara eran data. Så det här tycker vi är jättebra, förutom att det ligger i Sverige så får vi också snabbare svarstider och bättre prestanda i vår koppling till Business Central. Ja, under de sista 2 åren har vi pratat ganska mycket om AI och det senaste är ju agenter som kommit till Business Central. I höstas så släpptes ju den här Sales Order Agent på svenska och här i månadsskiftet februari-mars så kom också den här Payable Agent till Business Central. Och Payable Agent hanterar ju inkommande inköpsfakturer från leverantören. Och det som händer är att agenten plingar till när den vill ha en interaktion med oss som användare. Och i det här fallet så har vi då fått en faktura via mail från en leverantör som vi ska granska. Vi har också fått den här nya baren eller rubriken här uppe som visar att det finns uppgifter att granska. Och vi kan titta också på den inkommande pdf-fakturan och sen kan vi godkänna eller berätta för AI-agenten vad den ska göra för någonting med den här fakturan. Och här sker ju också matchning mot om det finns en inköpsorder eller så skapas ju då en inköpsfaktura utifrån det inkommande dokumentet. Så att den här agenten hjälper oss bli mer effektiv och kvalitetssäkra inkommande dokumentation. Och i praktiken så är ju det här en lightare version av Xflow eller Continuous då, Document Capture. Och det den här agenten gör då, det är att vi tar emot mail, agenten bearbetar all information, den ber oss bekräfta det och godkänna informationen, så den gör ju ingenting utan användarens godkännande och så stödjer den hela det här flödet. Och som sagt då, den finns nu på svenska och vi har redan kunder som har börjat titta på den här och använder den i sin produktion då.
En annan nyhet som man lanserade här i denna release är att det kommer en del nya tekniska funktioner för nästa typ av agent. Och det här lanserar man bara för ett par veckor sedan på Direction i North America. Men man kommer nu med en Expense Agent och den hanterar ju då utlägg. Och här ser vi något intressant med ett nytt användargränssnitt i Business Central som vi inte har sett tidigare. Som ett förenklat gränssnitt för användare. Och jag tror personligen att det här är någonting vi kommer se mer av i olika processer där vi har ett förenklat gränssnitt direkt in i Business Central för olika processer. Den här räknar man med att utvecklas under den här waven och nog vara en lansering under nästa wave här i höst i oktober. Och troligtvis därefter så kommer den även komma på svenska. Men ni som har utläggshantering och sådana saker, återigen får man titta på vad den här agenten, hur era krav ser ut. Det finns som sagt var ett flertal expenslösningar redan på marknaden. Men jag tycker det är intressant med de här nya agenterna. Och det som också är nytt i den här releasen är ju att Microsoft öppnat upp det här ramverket med att bygga agenter. Så att nu finns det 3 agenter från Microsoft, vi ser partners bygger agenter och vi kan nu bygga kundunika agenter till er kunder som kanske stödjer vissa processer. Och då använder man samma ramverk och teknologi så att de ser likadant ut som de här första agenterna som kommer från Microsoft då. Så att har ni behov och funderingar, testa de här 3 agenterna. Ser ni att ni har något annat behov, kanske någon serviceagent eller någon returorderhanteringsagent eller något liknande, så kan vi titta på om det går att realisera på ett enkelt sätt. Ja, med agenterna så finns det en möjlighet att se vem som har uppdaterat ett dokument. Och här säger man att det är Payable Agent som har varit uppdaterad den här inköpsfakturan. Och vi ser också om det är en människa som senast har varit in och granskat eller ändrat på den här fakturan. Så det är en ny funktion som man slår på här under listvyn och kan vara bra när det är fler än bara vi människor som uppdaterar informationen i Business Central. En ny funktionalitet vi fått här i Business Central är självfakturering. Så det vi kan göra här är att på leverantörskortet gå in och säga att vi har ett avtal om självdebitering som det står här, men självfakturering säger vi väl i dagligdags. Och när vi skapar då en inköpsfaktura så får vi ett eget nummer och vi behöver naturligtvis inte ange leverantörens fakturanummer längre, utan vi skapar den här inköpsorden eller inköpsfakturan och bokför den och skickar då till leverantören ett underlag vad vi ska betala dem. Så att här har man ju också en egen dokumentlayout så att när vi skriver ut den här så står det helt enkelt faktura för självdebitering på dokumentet och så får vi naturligtvis då lägga på den layout vi vill ha på de här fakturorna. Så det är en efterlängtad funktion som många har efterfrågat i Business Central. En annan nyhet är att vi numera på artikelvarianter har stöd för både bilder och attribut. I det här fallet så har jag då en PG-skjorta som vi har i lite olika varianter. I det här fallet så finns den både i svart och vitt. Och som ni ser så kan jag då ha olika artikelattribut på de här skjortorna. Så att det här kommer naturligtvis från stödet som Microsoft har byggt tillsammans med Shopify och där man har olika varianter, storlekar, färger och så vidare. Att man nu nyttjar också det registret fullt ut. Ni vet också sedan ett par releaser tillbaka så har vi också fått stöd för varianthantering i produktionen. Så att det är ett sätt att hantera det och nu kan vi också ha attribut på de här varianterna då. Man har också förbättrat artikelstatistiken, det vill säga man har tagit fram ett nytt fönster med mera detaljerad information. Det här har man behövt titta på lite olika ställen för att se den här informationen.
Och nu har vi det samlat på en vy, så gå in på artikelkortet och öppna artikelstatistik. Så får ni det här fönstret som visar aktuellt lagervärde. Vi ser försäljningstillväxt, nettoförsäljning, bruttomarginal och returprocenter. Och en anledning till att det naturligtvis ska bli enklare att se den här informationen, men är också den här AI-sammanfattningen som finns nu på artikelkortet drar ju nytta av den här informationen som finns i det här nya artikelstatistikfönstret. Och här ser vi till exempel då vinstprocent och 21,99%. Så att den aggregerar ihop då den information och gör det enklare både för dig som användare och AI att få insikter i artikelförsäljning och statistik runt den då. Rapportutskrifter. Ja, vi har ju stöd för olika språk i våra rapporter och vi kan ju på leverantörer och kunder sätta vilket språk det ska skrivas ut. Men i normala fall, om inte det är angivet, så använder vi användarens språk. Och har vi då ett bolag där det är medarbetare som jobbar med flera olika språk, några kanske kör engelska, några kör svenska, och man då skriver ut dokumenten och det är en svensk kund, så vill man kanske ha ett standardspråk vi skriver ut de här dokumenten på. Och det kan vi numera ställa in under företagsinformation så att dokumenten alltid skrivs ut på svenska om det inte står något annat på kund- eller leverantörskortet. En annan bra förbättring är att under redovisningsställningar så kan vi ange en datumformel för tillåten bokföringsdatum. Och ni som har hållit på att ändra varje månad till och från datum för att man inte ska bokföra på fel månad eller fel period kan nu ställa in en datumformel så att det med automatik beräknas vilka datum man får boka på. Så att ändra det här. Jag tycker alla ni som håller på med att ställa in tillåtna bokföringsperioder, sätta in en datumformel, så behöver ni aldrig mer ha det här som en arbetsuppgift och gå in och ändra det här vid varje månadsskifte. Så får ni alltid bokföringen på rätt datum eller rätt period då. Liten funktion men riktigt användarvänlig. Ja, ekonomiska rapporter. Det är faktiskt så att bara 40% av alla Business Central-användare använder ekonomiska rapporter. Och Microsoft har lyssnat på varför och vilka förbättringar man vill ha. Så att nu har man fått en beskrivande text på dokumenten och vi kan också skapa kategorier av de här dokumenten så att vi ser vilken typ av dokument eller sammanställning vi har i den här ekonomiska rapporten. Här har vi också någonting vi kallar för livscykel, det vill säga att vi kan ha en status på dem så att vi kan jobba med en draft, det vill säga någonting vi håller på att ta fram. Vi kan arkivera gamla rapporter och sen har vi också aktiva rapporter då. Vi kan också här under definition numera bestämma en inledande och avslutande text och det här kopieras både till utskrifter och till Excel när vi skapar de här dokumenten så att de blir mer användarvänliga. Och en anledning till att vi har den här möjligheten att skriva lite texter är, först ska vi titta på lite grundinställningar vi kan göra på dokumenten. Och här bestämmer vi vilken rapport det är som vi använder ekonomiskt och vi sätter också till exempel var vi vill ha logotyper, formatering, perioder och sådana saker som vi ärver när vi skapar dokumenten. Men det jag ska komma till är att vi också kan schemalägga de här rapporterna numera. Så här kan vi lägga till en eller flera deltagare som ska ha den här rapporten och i det här fallet så skickar den här varje fredag. Och vi kan också olika dimensionsuppsättningar så att varje avdelningschef får en rapport utifrån sin avdelning och vi kan dynamiskt sätta de här olika datumperioderna så att vi kan effektivisera distributionen av insikter i vår ekonomiska data
till rätt person med en periodicitet, och vi behöver inte manuellt sitta och skapa de här, eller avdelningschefen behöver inte själv gå in och leta i Business Central efter rätt information, utan vi definierar upp den information han behöver, vi skapar en tydlig dokumentation och sen så schemalägger vi det här och distribuerar det via mail då så ofta som man behöver den här. Så att vi hoppas att fler kommer se nyttan av att använda ekonomiska rapporter, och med den här releasen så har vi fått en rad förbättringar utifrån de synpunkter som Microsoft har tagit in och fått kring den här funktionaliteten då. Ja, det var min topp 10-lista med ny funktionalitet. Det finns naturligtvis, det är över 66 nya punkter i den här releasen, både stort och smått. Men några andra saker som jag tycker ni ska känna till, det är att det blir mer och mer dokument som kommer, framförallt via de agenterna som sparas i Business Central. Och det kanske inte är det bästa stället att lagra dokument på inne i affärssystemsdatabasen. Så från den här releasen så kan man ställa in att dokument sparas utanför Business Centrals databas i Azure, storage där, eller på OneDrive. Och de är fortfarande synliga inne i Business Central, men de sparas utanför. Vi har också fått stöd för att beräkna olika typer av punktskatter. Det kan vara plast, socker, alkohol. De här beräknas ju på lite olika sätt. Det kan vara vikt, volym, kvantitet, sockerinnehåll, alkoholvolymer eller aktiva ingredienser då. Och då kan vi sätta upp de regelverken på de här punktskatterna. Vi har fått stöd för källskatter för leverantörer i Business Central. Vi har fått stöd för ABC-kategorisering av våra artiklar. Det här kommer från den tyska lokaliseringen, men Microsoft har lyft in den så den är numera tillgänglig i alla länder. Och man har också uppdaterat en Power BI-rapport för lager, där vi nu också får ABC-analys av våra artiklar grafiskt presenterade i den rapporten. Så har ni en tidigare Power BI-rapport, passa på att uppgradera den i samband med att ni uppgraderar Business Central till version 28 här då. Direktleveranser, ja, ni som säljer produkter och beställer dem direkt på en inköpsorder från era leverantör för att skicka till kunden utan att passera ert lager. Den processen har ju varit ganska bestämd, och om inte flödet ser precis ut så kommer ju BC säga nej, du måste göra bokföring av inköpsdokumentet före du kan göra försäljningsfakturering och så vidare. Det där har man ändrat på nu, och det finns mycket, mycket mer flexiblare sätt att jobba med direktleveranser. Microsoft har ju sin YouTube-kanal här nu. Där finns det en video som är en halvtimme lång, så ni som har direktleveranser, gå in och kika på den, för det har blivit mycket, mycket bättre. Vi kan nu också skapa inköpsofferter utan att ha lagt upp leverantören. Det vill säga, har vi bara ett kontaktregister och någon att kommunicera med. Det här har vi sedan ett par releaser sedan kunnat göra på kunder, att kunna skapa offerter till kontaktpersoner, och nu kan vi också göra likadant på leverantörssidan. Vi har fått stöd för underleverantörskapacitet i produktion, det vill säga att man kanske köper en viss kapacitet i en fabrik, och då behöver man ju ha koll på beläggningen i den här fabriken som en underleverantör sköter då. Och det kan vi numera göra i vår planering. Det har också kommit förbättringar i anläggningsregistret med avskrivningar. Och vill ni veta mer om det så rekommenderar jag att ni pratar med några av våra ekonomikonsulter. Men det är sådana här behov som har kommit in, och Microsoft tittar hela tiden på vilka förbättringar man ska göra. Och det är en sån sak då att man behöver lite flera sätt att kunna skriva av eller accelerera avskrivningen av anläggningstillgångar då.
Och samma sak med den här subscription billing. När man har tusentals fakturor som ska faktureras varje månad så kan det bli ganska tidskrävande. Och då har man ju tittat på hur kan vi effektivisera och göra det enklare att skapa de här fakturorna i prenumerationsmodulen. Och sen har vi också fått möjlighet att skicka mejl ifrån flera dokument. Det vill säga vi har ju kunnat tidigare skicka offerter och försäljningsordrar, men nu också från leveranser och returordrar då. Så har ni nu möjlighet att direkt skicka mejl till kunder i Business Central. Så det är några av de här förbättringarna som har kommit i den här releasen av Business Central. Ja, som ni vet vid det här laget så släpper ju då Microsoft 2 stycken nya releaser. Och det här är ju en av fördelarna att ha ett molnbaserat affärssystem. Ni får ju tillgång till all den här funktionaliteten direkt. Men ni måste ju också ta till er och titta på den här funktionaliteten. Och det är en av anledningarna till att jag gör den här videon. Det är för att ge er en första insikt och se om det finns någonting som ni känner att det vore bra för vår verksamhet. Nu kommer inte all funktionalitet direkt i april och direkt i oktober. Jag vet bland annat de här installationer av Power BI-rapporter kommer man kunna göra inifrån Business Central i kommande eller nästkommande release. Jag har redan sett en preview på det och Microsoft jobbar kontinuerligt under den här waven med att leverera mer funktionalitet och kvalitetssäkra den då, och utifrån de feedback man får så förbättrar man ju det löpande med en uppdatering varje månad. Men ni kan ju numera också bestämma att ni uppgraderar ert Business Central en gång i halvåret. På de här länkarna så finns det mer information om de olika releaserna och hur de här uppdateringarna går till och både de major och minor releaserna av ny funktionalitet. Så att det här med kontinuerliga uppdateringar är ju viktigt. Vi pratar ju om kontinuerliga uppdateringar, kontinuerliga förbättringar och oftast en BC-installation är ju inte bara funktionalitet ifrån Microsoft. Det kan ju också vara andra partners med tilläggsfunktionalitet och det kan ju också vara kundanpassad funktionalitet. Och där har vi ju en tjänst där vi hjälper till att säkerställa att de här är uppdaterade och fungerar med varandra inför nästa release då. Men i gengäld så slipper ni ju vänta 5-10 år på att få ny funktionalitet, utan ni kontinuerligt har den senaste funktionaliteten i ert affärssystem. Ja, även om Microsoft installerar eller uppdaterar er med en ny release så aktiverar man ju inte direkt all funktionalitet i Business Central. Och det finns flera anledningar till det. Det är att man vill låta er testa här under en längre tid. Och just den här releasen har det väl inte egentligen kommit några stora nyheter. Det jag har sett när jag jämför den från tidigare versioner är att den här nya försäljningspris- och rabattfunktionen har flyttats till version 31, att den automatiskt aktiveras. Den har ju funnits i flera releaser. Microsoft tittar naturligtvis i telemetrin hur många som har slagit på den här funktionaliteten. Vi slår alltid på den på alla nya kunder, men ni som har kört ett tag, jag rekommenderar er att göra det här i en testmiljö och bekanta er med nya pris- och rabattfunktionaliteten och sen aktivera den också i er produktionsmiljö. För om 1 år säger man nu att då kommer man ju automatiskt uppdatera det till den nya pris. Men man vill ju låta er som kunder göra det här kontrollerat och därför har man skjutit på det i flera releaser bakåt i tiden då. Annars är det någon förhandsgranskning av semantisk likhetssökning. Ja, det är ju någonting som AI använder för att hitta informationen in i Business Central.
Så att där håller man på att säkerställa den. Den finns ju alltså då i en preview, man kan slå på den redan nu. Och sen är det någon prestanda i Excel-rapporter som är nytt i den här releasen. Annars så ligger det som planerat sedan tidigare i den här funktionsuppdateringen. Då. Och här kan man naturligtvis klicka på den här läs mer och få mer information runt varje funktionalitet som man kan slå på med den här knappen i Business Central. Då. Ja, det är ju inte bara AI. Microsoft tittar ju naturligtvis på all funktionalitet, men AI är en viktig del för att det kommer ge oss helt nya sätt att effektivisera och jobba på inne i affärssystemsprocesserna. Men som ni ser här att det jag kallar för varuflöde eller supply chains, hantering av leveranskedjor kallar Microsoft det för, är ett stort område, ekonomihantering, utöka stöd för olika länders regulatoriska krav, rapporter och dataanalyser. Ja, ni ser de områden som Microsoft väljer att investera i Business Central. Och som sagt var den här releasen så var det 66 nya områden. Jag vet tidigare releaser har det varit uppåt 100, men det är ju inte antalet funktioner utan det gäller att det är rätt funktioner med rätt kvalitet. Och där tycker jag Microsoft gör ett riktigt bra jobb. De lyssnar på oss och lanserar den funktionalitet som vi efterfrågar helt enkelt. Jag brukar också titta på vilka inaktiverade funktioner som man gör i Business Central. Här är det väl egentligen inga stora nyheter. De här gamla Excel-rapporterna försvinner. API 1.0 som nästan, jag tror ingen har använt, kommer försvinna och vi har ju under många år jobbat med API 2.0 och de här gamla Power BI-rapporterna försvinner och det här har man ju annonserat sedan tidigare. Vi ser också att AMC Banking kommer bli en egen app från AMC Banking och Peppol kommer också bli en ny version. Så att inga nyheter här egentligen med borttagna funktionen, det som är annonserat sedan tidigare. Jag brukar också gå in på Marketplace, det vill säga det heter ju AppSource tidigare, men där Microsoft och partner kan lansera appar till Business Central. Och i den här releasen eller vid den här tidpunkten ska jag säga, så finns det nästan 9000 appar till Business Central. Och det är ju helt fantastiskt att det fortfarande, det var ju 8000 för ett halvår sedan, det nästan kommit 900 appar till Business Central på den här perioden. Och det är många som vill koppla sig till Business Central, det är tredjepartsapplikationer, men det är också utökat funktionalitet inne i Business Central som vi får med den här releasen. Och jag brukar också titta på vilka som är de här appleverantörerna. Jag menar, Microsoft har ju 4 500 partners som säljer Business Central i världen. 3 500 av de partner har publicerat någon app på Business Central. Men det finns ju en topplista. Den där naturligtvis Microsoft är störst. Sen har vi ett antal partner och sen har vi Cosmo Consult. Vi ligger på närmare 80 appar till Business Central i dagsläget. Och vi har en del spännande saker på gång så jag hoppas kunna inom det här året berätta lite grann runt nya lösningar vi jobbar med till Business Central. Ja, som sagt var, det här är ju en liten snabb överflygning över de nyheter som jag ser i Business Central. Som jag nämnde så har ju Microsoft nu då sedan 3 releaser själv börjat lägga upp YouTube-kanal med nyheter i Business Central. Och dit kommer man att stå där Business Central Launch Event. De har också en bra LinkedIn-kanal, så följer de inte där så gör gärna det. Ni kan också passa på att följa mig där för jag lägger också kontinuerligt upp nyheter runt Microsoft affärssystem och affärsapplikationer. Ni har direktlänk till YouTube-kanalen och även en länk här BC All där man kommer till länkar till länkar så att säga, där man hittar mer information om Business Central.
Och vi är ju här för att hjälpa er att hjälpa er som medarbetare och som företag att bli mer framgångsrik. Det är ju som jag säger, affärssystemet är ett verktyg, den ska stötta er verksamhet. Kunskapen hur man använder det här verktyget gör ju framgången med stödet för er. Så att vi vill ju hjälpa er att använda det här verktyget på bästa möjliga sätt för att ni ska uppnå de effekter och nyttan som ni vill ha. Och vi har ju också en Cosmo College där vi lägger upp utbildningsmaterial. Det finns både lärarledda kurser och det finns sådana on-demand-kurser man kan gå när man har tid. Och det är inte bara Business Central, det är Custom Engagement och andra applikationer i Microsoft ekosystem som finns på Cosmo College. Så om ni inte tittat på det tidigare, gå in och kika på de utbildningarna vi har där. Om ni missade den länkarna tidigare så kan ni också scanna de här QR-koderna. Här har vi direktlänkar till nyheterna i Business Central i sin helhet, också de här YouTube-kanalerna och vår hemsida med mera information. Och med det vill jag tacka er att ni tog er tid och lyssna på det här. Har ni frågor eller funderingar eller veta något mer, kontakta gärna mig så svarar jag så gott jag kan. Ha en fortsatt bra dag och lycka till med ert affärssystem.